presskonferens efter Gais IFK Värnamo siffrorna 1-3 och publik 2209 denna tisdag i augusti. Peter, vi brukar göra så att vi drar av en analys av matchen. Ja, matchen blir ju... Det känns ju när vi får måla efter någon minut så tycker jag att då släpper ju allting för oss. Att, vi gör ju en jättebra match, det är ju inget snack om det. Man kan ju alltid prata om en dag lite sämre och en annan bättre, men vi är nöjda med vår insats och jag vet att vi är bra form. Vi hade 3 stycken borta till denna matchen mot föregående match och i startuppställningen med de 3 som kommer in blir ju snudd på succé på Göransson då, bland annat 2 mål. Det är ju jätteroligt för Sebbe att vi gör de här och matchbilden passar ju oss bra. Så. Från Peter, vad säger PO idag? Ja, det är bedrövligt. Vi har en urusel insats på alla händer och fötter. Alla är fullt medvetna om det. Kommer lite grann som en blixt från klar himmel. Men det kan de göra också. Vi har haft en bra period på många sätt sen vi träffades efter sommaruppehållet och byggt vidare på både vårt spel och vårt uppträdande på och utanför planen. Det har varit väldigt bra. Men idag var ett totalt pladask, magplask, rakt ner i fel ställe. Så att alla är fullt medvetna om det och vi får väl ta konsekvenserna av det. Snart match igen kan man tänka sig så att vi går hem och tittar oss själva i spegeln och utvärderar detta ordentligt först. Svårt att få några svar från laget. Någonting att ta på just nu så att vi får se vad som händer imorgon träffas. Det är någon som har några tankar kring det. Men så här har det inte sett ut innan vid något tillfälle. Så det kan väl hända de flesta lag, men nej, yes. Då har ni hört vad gentlemannen säger och frågar en som vanligt oerhört fri. Ja, yeah. I would like to ask a question anyway. But in English, is it possible? That's possible. Okay, good. I'm from Ghana, Ghanaian Times, and then we monitor players across the globe as well. And then it's a very good game, but he lost, he won. Congratulations to both of you, because it was a very good game. My question to this man, the coach, is why feeding most of the players from Africa, but not really utilizing them in basis of their potentials. Like the midfield, it was broken, but you couldn't do anything about it from the beginning to the end. I don't really understand the question. Your midfield was broken from the first half, yeah. But you had a player like, what's his name? The number 11. The number 11. He is a Cadogan. Yes, but later you switched him. Why don't you utilize them more as you can than to always use them wrongly? Because I think if you were deficit, you weren't potentially well there. Where is the question? The question is your midfield got broken, but you didn't got it right. Mm-hmm. And then what is the right thing you should have. I think anyone could see that the midfield was broken. Thank you. So our attempt to fix it was clear. We rearrange it and go again. Okay. But using what's his name? Cadogan, in the midfield, I think they didn't help you in the second half. He is a midfielder. He came here as a midfielder. He's been playing as a midfielder many, many times. Okay. So there's nothing strange here. It's not in my perspective. Maybe in yours, but not in mine. Is a loss very bad for you? Yeah, absolutely. One of the worst I have experienced myself and for the team since I came to the club, absolutely. It was the worst performance in a year, without a doubt. So thank you for that. Any more questions? Fler frågor? Wagsley, vad tyckte du om hans halvlek? Alltså, det går ju nästan inte att göra några utvärderingar om någonting en sån här dag, mer än att vi lider och vi tycker att det här var helt kass. Allihopa är medvetna om att det var en dag. Det är ingen som har förberett sig på att
vi inte ska göra en bra match. Det är ingen som har förberett sig på något annat än att vi ska vinna matchen. Vi har lagt en plan för det och vi har jobbat hårt för det. Och så dyker det här jävelskapet upp mitt i minnet på oss. Så att, nej, kass, helt uruset. Och det blir en för lätt analys för guys att för oss ledare och laget att smita undan att det var en dålig start. För att det återstår, visade sig, 91,5 minuter. Och det kan vi inte springa och tänka på när vi släpper in en boll på det sättet efter 30 sekunder. Men fan, det är ju en erfaren spelare som gör en väldigt oerfaren grej där. Vi får Joel få ta ut också i första halvlek, som också en erfaren spelare som har stor betydelse i laget och hela den biten. Men det är ju det är bara en fraktion av sanningen. Så vi var helt värdelösa då. Och det överraskar nog oss allihop. Finns det några hopp om Joel? Ja, det var i knät, hade vikit sig. Men mer än så vet jag inte. Så att det var något i knät. Så vi får se att man undersöker det säkert. Okej, okay. Det är enkelt. Stort tack för att ni kom hit idag. Välkomna.